100 spänn här nu alltså. BAM! BAM! Ska vi köra en gärder? Jag tror det blir bäst om vi kör det. Eller? Ja, okej, okay, nice. Vad ska ni heta då? Du bestämmer. Bara superbra folk. Nej, det vet inte jag. Jag vet inte om att det är bra folk. Vad ska ni heta då? Bara snabbt folk. Bara snabbt folk. Ska vi snabba folk? Den enda banan jag kan spela, det är fan Mirage. Okej, okay, det är inte den enda, men den är in. Okej, okay, vad tycker du om den, helt ärligt? Ja, men den är nice. Vad är favoritmappen? Alltså, skulle jag säga Pugs är nog Mirage. Men lagspel så skulle jag säga Train Overpass kanske. Men Pugs är liksom, alla kan spela Mirage. Ja, jag vet inte, Mirage, det är såhär, ja, sant. Jag gillar Mirage, Kackelackan, alltså Cash då. Det är nice, D2 typ. Men D2, den kan ju alla. Det är väl jo, ändå. Men det, ja, det är ju som att Inferno, Train Overpass och Pugs, då kan folk inga smokes och grejer. Vad sa du? Pug? Vad är det för något? Pugs är liksom, alltså typ Gathers. Okej. Inte lagspel liksom, alltså bara mixspel. Okej, okay, nice, sådär. Jag har invitat dig då. Bam. Usch, du har fan ingen rank. Hur är det där blir då? Nu är det bara att invänta lite spelare. Jag tror det kommer gå rätt snabbt här du, som du är med här. Fast jag undrar om många typ tror att du är fake på något sätt. Eller har du haft? Nej, det är nytt konto va? Ja, det är helt nytt. Okej, jag tror många kommer säkert tro att det är såhär fake. Okej, sådär nice. Ja, men vi kör då. Under 3-2-1. Okej, vad får vi då? Det här blev ingen game. Jättekul, tumme upp för den här. Det blir nytt game helt enkelt. Det är bara en PS-personal igen när jag kör nytt game. Fan, ja det här sög. Bara folk som joinar allt. Alec! Nej! Där ja, ja, nu tror jag alla kommer göra nice. Ska vi knäppa en burk på det? Det är CS vi lirar, det är gaming. Då blir det faktiskt en fokus då. För att fokusera på gamet kan jag behöva efter 3 veckors uppehåll tror jag. Men vad var det du sa, man spelar som bäst då eller? Ja, du kommer tillbaka nu. Jaha, jag bara, men 3 veckors uppehåll och man spelar som bäst då, så bara. Jag bara, eller hur? Aha. Och så var helt tyst. Man inte vet vad man gör, det då är det som bäst. Ja, men man bara skjuter lite kul utöver. Man ska inte behöva tänka. All right, allihopa, välkommen till en video. Jag kan ha bestämt mot fett dunder. Idag är vi tillbaka med lite CS. Det här är liksom, alla sitter och skjuta, alltså. All right, vi är tillbaka med lite Counter-Strike Global Offensive. Det här är sjukt länge sedan. Jag spelade för typ 2 månader sedan. Jag sa på den här videon 4000 likes. Ja, det är fan mycket begärt alltså. Men jag, alltså, pausa den här videon. Lämna like om du vill ha mer CS. På videon över 4000 likes så kommer det komma en ny CS-video. Vi nådde typ så här, jag vet inte, jag tror det var 10 000 likes. Helt jävla sjukt. Tack till alla som likea. Nu kör vi, det är Mirage idag igen. Jag vet, fett tråkigt, men jag kan ingen annan bana. Jag är så jävla dålig alltså. Jag skojar bara, eller nej, jag är inte så jävla bra. Men nu är det knivrunda, tjena tjena. Fixar du 10 000 likes för att köra en annan karta sen? Ja, 10 000 likes på den här videon så får ni en annan karta kanske. Jävlar, nu måste man hjälpa till här. Åh, oh, jävlar, hur fan lever jag? Då är sista nissen här då. Det är så jävla vackert, CT va eller? Nej men fan, jag är inte ensam idag, jag är gäst nu. Fan, Jesper, JV, jävla kung, vad händer? Basher och JW, it's JW to come up on the top. And look at him go, 1, 2, 3. He can jump up and actually snaps back MBK. Looking for the second, he just took Cat Kenny. It's Kenny that's gone, JW, where are you going? Ja, jävla, nu stackars fan. Ja, det är ESPital första gången för dig, eller? Yeah. Men alltså, vem är du lite snabbt så här? Vad gör du? Så här, alla kanske inte vet liksom. Vem är jag? Jag spelar CS professionellt och har gjort i 5 år. Ja, det är 5 år alltså. En så gång var väl ett i världen. Vi som lag var det. Ja, ni är som lag. Vilket år var det? 2000... Var det 2014-2015 var vi typ ostoppbara liksom. Oj. Ja, jävlar. Var den där när ni körde boosten på overpass? Exakt. Ja, men jag minns det. Jag hade typ såhär bettat på den matchen typ. Jag bara... Åh, en eller vad? Backer du sig till. Ja, utanför kitchen. Sista var korta innan. Snyggt, snyggt. Nej men vadå, du lirar i Fnatic och det är liksom, alltså, det är liksom en av världens bästa lag, antar jag, eller? Det är det väl? Ja, det skulle jag säga, vi går ju lite knappt just nu, men genom tiderna så är vi väl topp 3 skulle jag säga. Topp 3! Så har vi givet där, kungen alltså, kungen. Ja men det är ju fan mäktigt. Och idag lirar vi Mirage och lite, det är lite halvlatch idag känner jag. Eller vi får se det går, som sagt, jag har inte lirat på 3 veckor. Så det är, får vi se, jag har ju fan varit utomlands och allting. Nu är jag tillbaka här liksom, sitter vid datorn och gibbar. Ja men det är lugnt, jag pen inte. Ja men vad fan! Du ligger redan på 8 kills, jag ligger här och skramlar med en för alla liksom. Vad är optimalt för mig? Ska vi satsa på ett 2-siffrigt i alla fall? Så 10 liksom? Ja, det får du lätt. Du får pusha till förr. Jag är bra på det, men jag brukar dö.
Fan, jag tänkte yes, lika man får alla, men får någon jävla assist istället. Ni kan ju kommentera vilken bana ni vill se nästa gång. För just nu, det är bara mirage, mirage, mirage. Kanske en kackelacka ibland, alltså casha. Men det är väldigt sällan, det är såhär rare. Det är jävligt rare. Okej, späcker mig, får se. Det är det jag kan. Coola grejer va? Han tror han kan något. Fan! Köp upp snipern här. Ja, nu jävla blir det faktiskt en AWP. Vem är det som AWP i era tag? Ska vara jag. Ja, det är fan. Just det är ju för fan. Just det, glömde jag bort. Jag kommer göra en fuling upp på köpalatset. Ja, som vanligt då. Dö kanske. Om man pikar då vore det skitkul. Första. Ja, det är. Och sen dog man. Jag digel, vi inte, vi går inte hand i hand om man säger så. Nej, inte min bästa kompis heller faktiskt. Okay. Men ibland när man träffas så... Man sätter 1 av 100 och då... Ja, då blir det så här, jävlar, fan jag... Då känner man den 10 gånger till sen. Exakt. 1 HP i hus. Ja, nu blir det en eko alltså. Ekologisk, kan jag göra för. Ja, en halv ekologisk. Ja, okej. Hus har vi. Okay. Nu händer det grejer. Jag kör en glaskanon tror jag. Next. Ja men nu är vi liksom... Nu är vi på banan igen. Ja men nu är vi på banan igen, kör jag. Jag ligger fan sist alltså, va fan. Känns som en T-spelare alltså. Sen när jag är CT då säger jag till en T-spelare och bara, ni får se nästa halva, då jävlar så här. När jag är T-spelare då är jag CT-spelare såhär. Det brukar vara så. Aj, vad fan, han är ju kortare någonting, jag har ingen aning. Jävlar, han bara sköp mig från min jävla plåt liksom. Älskar plåten alltså. Där ja, för alla team i samling. Du, get taggen. Jag ser det. Ah, du har nått mig! MVP och grejer, såja. Trea, där känner jag mig ändå nöjd. För jag vet att Jeppe CS, han är lite mina jävligt duktig. Så jag antar att du kommer... Det är någonting i namnet alltså. Ja, det är någonting i namnet känner jag också. Alltså ni två kommer ligga på toppen garanterat. Jävligt namn för CS. Kom igen nu Jeppe, lev upp till ditt namn. Tjena. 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 Snyggt, snyggt Jesper. Ja, du lever upp till ditt namn, det gör du. Verkligen. Ja, jag är klar. Oh, jag står ju fan i lavan. Eller elden med det. Snyggt. Jag är inte klar. Vad fan, jag gör i botten alltså. Nu, T-spelaren kommer. Okej, nu ska vi se hur bra jag är som T då. Om jag dubblar mina kills egentligen, då har jag ju 12. Vilket är tvåsiffrigt, så det är jag. Du är godkänd. Tänker du ett CV? Kommer du ett CV nu? Det är knife. Knäck dig. Fan, så är de på A och jag är inte här. Sådär, en. Tack. There's... Oj. Sista 3-låda, vänster. Ah, ni för fan! Ska jag få se då? Nu har du 3 stycken här redan. Såg du han? Men nej, jag vet inte vad jag kollar på. Det är okej, jag tiltar. Va? Han pikar snabbt eller? Ja, nej, jag såg henne typ en 2 sekunder kanske. Nej, vad pyr! Okej, herrarna. Nu är det min tid att skina, okej. En vid 5. Och jävlar, min musmatta! Fan, det flög upp så här. Jag lovar! Och jävlar, min musmatta! Jag är ju lite så här sjuk nervös när man upptäckte vad man satt i för lobby. Jaha. Jajamän, I'm acting like 12-year-old girl. Du är 12 år. Nej, men jag hade kunnat vara så pinsamt jag tycker det här. Du var den där. Ja, det är så. Är det vevar ute? Där var han och pingade mig i huvudet. Kommer. Hej, ska han på. Med snorken. Åja! Fan, vilken jävla krönkalas ni har. Ja, de är två i djungeln. Nu kommer de. Ja, nu jävlar. Kom. 1 HP. Nej, länk. 2 HP. 2 HP. För att vara en echo så är det bra, men vilket är fan. Vilket jävligt synd. Peak i slopen här. Det brukar gå hem vissa dagar, men... Jag tror på det. 3, 2, 1. Åh, där var hon! Jag blev taggad och jag överlevde utan cap. Viktigt. Kort och döda. Planta där, vi behöver lite... Ja, yeah, if you move, I can get plant. Jaha, okej. Okay. Too big in the way, you know. Jag är bulkation, så det är... Sorry. Oj, jävlar, vilken mat. Fan vad gott ändå. Nej, det är off-season liksom. Det är en och annan burgare i vägen. Nu kommer jag pika slopen, och jag vill att alla applåderar när jag sätter den i huvudet, okej? Okay? Pang. Han vågar inte pika, han vet att jag står. Fan, grön, droppa lite. Grön, jag behöver dropp. Nej, vad fan, så lämna! Det är en Glock här. Ja, det är fan en Glock. Nej, vad fan! Jävlar, den flög! Dade du min flash? Nej, han fick... Han var vit, han dog. Alltså såhär, Julle XD. Det är ingen runda alltså. Två Jesper. Dödsätt. Ja,
Ja, Luke! Alltså han snodde... Han snodde ju fan alla kids. Ja, nu ska han ha den här piken. Tjejk som crew up and ask what the hell internet's wrong with. Ja, ja. Shit! Oh shit! Nu har du dem! En till, tre låda. Det är din tid att skina lite, så... Varsågod. It's a hard night. Nej, ja, fan! Jag vet inte om jag vill skjuta någon. Vi ser hur jag lirar. Clutch time. Ta det här och ni subscribers. Vi ska se vad tar. Hundra spänn här nu. Bam! Bam! Planta på kitchen. Åh, jävlar, de leder ju fan. Det är han jävla Julle alltså. Är det din polare? Jo, det är det för fan. Jävla Julle McDulle. Jo, det är det för fan. Nej, det är inte min polare. Det är samma namn. Jävla Dulle alltså. Om du kollar på den här videon, fuck you. Sluta skjuta så huvudet med digel. Nej, det hade jag inte. Ticket till vänster. Det här behövde jag. Nej, jag chokar den där. Han chockar också, fan! Ej, det var ju sista rundan, fan, jag fuckar upp big time. Du knivar den här jäveln, eller? Ja, det tycker jag är lätt det du ska göra. Har han eller? Har han den. Slovacket! Slovacket! Nej, det där är inte bra! Han är där, kitchen. Fan! Nej, jag orkar inte overtime. Fan! Ja, en bra spawn här, nu kör vi. Smaka topp med någon, så ska jag gå och döda McDull. Han är alltid mid med AV och Digger, eller hur? Ja. DJ Dull! Han är ju större som fortfarande, CTS. Nice. Är det tung jobbat alltså? Ja, det är ju fan. Den kan landa upp. Jag vill. Window dead. Oh, McDull är nere. Ja, den är bra. Den är bra. Vänta, hur mycket måste vi ha? Är det två runder nu så vinner vi? Ja, två runder. Ja, men då fixar vi. Fan, då kan jag köpa en scout jävel. Okej. Okay. Gullig palatset alltså. Nej, jag hade inte på. Jeppe, gör din fucking grej nu. Du är inte klar än. Nej, du är långt ifrån klar, Jeppe. Nej! Vill du se grejer? Ja, då ska du få se grejer. Mycket eller dubbel smart med. Nej. Nej, du har valt hela gamet. Oh. Bam! De var, jag säger såhär... McDulle, vad bättre. McDulle, Julle McDulle. Nej, jävla Dulle alltså, fan. Ja, men vad fan. Ja, fan, du fick ju 21 ändå. Jag fick ju 21 ändå, men då är det ju overtime. Jag vet inte, innan kanske var det 17 tror jag. Ja, eller 17 eller 18 tror jag. Ja, något sånt där. Men fan vad kul, glöm inte att lämna like på videon om du diggen. Glöm inte att subscribe om ni är nya på kanalen. Och kommentera vilken bana jag ska lira nästa gång. Det vore kul med något annat kanske, Mirage. Men jag vet inte, fast då blir det fan, ja... Då blir det inte mycket kills kanske, jag vet inte fan om, men skitsamma! Ha det bra och fan vad nice! Tack för gamet! Yes! Glöm inte att prenumerera och subba och... Ja, prenumerera och subba, samma sak, olika språk bara.